Jag heter Navid Modiri och det här är Hur kan vi på YouTube. Vi på Hur kan vi tror att om vi har samtal med varandra så leder det till ett bättre samhälle. Och det var nog den första människan som inte jagat ut mig i klassrummet utan som jag liksom frågar mig bara varför tycker vi så. Och vi tror på ett nyfiket samtal där vi inkluderar människor som inte är som oss. Där vi vågar öppna upp för de som inte tycker och tänker som oss själva. Och där vi också vill veta och just därför ställer fler frågor och inte gör en massa antaganden och kliver in i fördomar. Jag är nyfiken på vad som ledde fram till den insikten. Och vad det innebär för dig. Och då tänker du, prata inte människor redan med varandra? Jo, på sätt och vis, men vi snackar ju bara med de som tycker som oss. Våra Facebook-kompisar i våra filterbubblor. Religionsfrihet, som jag förstår det, eller som det är skrivet, innebär ju också rätten att få bjuda in andra till din tro. Nej, men det är ju skillnad på att bjuda in och på att tvinga sig på. Vi är lite sämre på att kliva ut ur våra boxar och prata med de som inte tycker som oss. Mm. Och just ett böneutrop, det kan vi ju inte riktigt distansera oss från. Jag får inte riktigt ihop det, för någonstans säger du också att ja, men du kan vara grundare eller ledare för ett multinationellt företag och också vara aktivist. Förlåt, jag är lite förvirrad fortfarande. För mig är du en entreprenör. Du kan väl kalla dig en samtalsaktivist också. Vi tror på nyfikna samtal som är inkluderande, där vi bjuder in oliktänkande, som är nyfikna på så sätt att de är frågvisa och ställer frågor och inte bara kommer med antaganden, men också är nyfikna nog att vilja veta mer. Vad ser du framför dig? Är kaoset eller skiten? Vad tror du att vi kan vara på väg? Men även du måste tycka att det finns en... Jag antar att det även för dig finns gränser. Gör inte det? Vi vill ju såklart vara en proffsig kanal. Och med proffsig så betyder det för oss att vi gör vår research, att vi tar kritik när den är berättigad och att vi hela tiden strävar efter att bli bättre. Det är att vara professionell för oss. Men vi vill också vara modiga. Det här är inget enkelt projekt. Vi tror att mod också innebär att vi är sårbara, att vi berättar när vi inte räcker till, när vi inte förstår, när vi inte vet. Men att när vi får skit som inte är berättigat, att vi står rakryggat och inte viker oss för mobbning eller drev eller trakasserier, utan att vi också står för det vi tror på. Men vart kom du? Kom du någon vart med det här samtalet? Mod betyder också för oss att vi tar risker. Välkommen till Hur kan vi, Ingrid Karlqvist. Hur kan vi är inte gulligt, enkelt och trevligt. Hur kan vi är inte bara inspirerande och härligt. Jag blir mer rasistisk av resa, kan man säga. Det är också en stor risk för oss att bjuda in vissa typer av gäster, att ta i vissa ämnen och att våga stå för det öppna samtalet är i sig en stor risk. Men det gör vi för att vi tror på det. Säger du det här till varje tjej du möter, eller? Vi tror att samtal kan vara radikalt folkbildande. Inte bara i kunskap, men också i att det gör oss starkare tillsammans. Att lyssna på någon som inte tycker som du gör dig stark. Om du har varit överskyddad hela ditt liv och krisen kommer, kommer du inte klara någonting. Det här är det farligaste i Sverige idag. Ska vi klara av krisen när krisen kommer, och det kommer alltid krisen, då kan vi inte sitta här och tjafsa med ordval. Det gör kyrktanter. Att lyssna på någon som inte tycker som du gör dig mer förankrad i den verklighet du har runt omkring dig. Att lyssna på någon som inte tycker som du ger dig en mer verklig bild av vad du har runt omkring dig. Ger dig en mer sann bild av hur världen ser ut. Så därför gör vi Hur kan vi? För att vi tror på samtalet. Vi tror på samtalets kraft. Att det gör oss starkare. Att det gör oss smartare. Och därför kommer vi fortsätta att bjuda in till nyfikna, proffsiga och modiga samtal. Jag heter Navid Modiri. Det här är Hur kan vi? Samtalet fortsätter.